Varför luktar det så jävla illa? Amra Suche! Vi har Anna Mia Näsby. Och sist, Roger Lyberg. Han får applåder på våra vinnare. Okej, jag skulle först vilja bara säga tack så hemskt mycket. Helt otroligt. Och få sitta där ute och se all den fantastiska dans som jag fått sett idag. En sak som slog mig väldigt mycket var, när jag satt där, var det hur alla runt omkring plussade alla hela tiden. Verkligen var med och nästan dansade där på sidorna. Fantastiskt att se faktiskt. Väldigt smittande att sitta där ute och känna det. Och att det här är på något sätt börjar också. Alla ni som är här uppe på scenen och dansar. Och sprid den här dansglädjen överallt i hela Sverige. Tack för det, verkligen. Helt otroligt. Och sen är det ju så, nu kommer vi ha en litet pris och lite motivering och så, men ni är ju självklart alla, på ett sätt kanske dumt att säga någonting så att ni vinnare så, för det är ni verkligen. Även om man kanske inte vinner i dans, utan det är en uttrycksform, sprida glädje och också för sin egen del att hitta en inre glädje. Men nu har vi det i alla fall, så, liten så. Och jag kommer att börja med tvåan i New Talent. Väl genomförd, bra teknik, nu kommer motiveringen då. Lite spännande först då. Bra teknik. Vad vi kunde känna lite var att formen kanske tog över lite grann, så det var lite svårt att få tag i dansarens personlighet och dansglädje. Men två i alla fall i New Talent är Magma, svenska Magma. Koreografi av, nu ska vi se så att jag säger rätt här. Koreograf. Emma Svedberg och Brendan Collins. Okej, jag får be om ursäkt. Jag har mina linser på mig så jag är lite närsynt. Ska nog gå bra med lite hjälp så. Okej, då går vi över till nummer ett då. Första pris. För en otrolig charm och dansglädje och tekniska kvaliteter. Vi kunde se att detta var svårt att göra. Musikalitet och kommunikation med oss ute i publiken. Hej! Etta Street Ground. Yeah!
popping. Okej. Tack så mycket. Grattis. Hey. Ja, ja. Okej, då så, då kommer vi till Next Generation.